Hej och välkomna till en ny video. Som ni ser i bakgrunden så står Seton bakom mig och står lite halvvilla till egentligen. Och det är för att kopplingen la av helt och hållet på när jag var ute och åkte här. Jag höll på att flytta grejer. Som ni ser så höll jag på att göra ordning en liten maskinparkering här. Och då la kopplingen av helt och hållet. Och det har hänt en gång tidigare när jag hade traktorn utlånad. Så då försvann kopplingen helt. Pedalen gick i botten och... Den var helt enkelt sluta fungera helt och hållet. Och då var det tomt i behållaren. Och då såg jag att vi hade ett litet... Han fuktade lite här på damasken. Jag har inte felsökt den här än. Men jag misstänker att det är här allting rinner ur. Men jag har köpt renoveringssats till både huvudcylindern och slavcylindern. Men jag tror att vi ska börja med att byta i den här. Så att det vi ska göra nu det är att skruva bort den här helt enkelt och byta innehållet. Jag tror att vi kommer göra en liten quick fix. Så vi kommer bara låta slangar och allt hänga kvar. Så kommer vi bara släppa den så att vi får ur innehållet. Och kunna byta det på plats. Så ja, vi får se vad vi hittar på. Jag har i alla fall varit och handlat lite från ett lite större företag som har ganska mycket delar. Som jag har inga samarbeten eller något så att vi ska väl inte hålla på att göra en massa reklam här i onödan. Men väldigt många känner till det här företaget i alla fall. Det blir lite halvdålig kameravinkel där, men jag tror att det går bra. Här är båda satsen i alla fall. Och det är ju den här satsen som kommer att vara intressant för oss. Så att vi ska kika lite på det. Se vad den innehåller. Det verkar vara väldigt lite prylar i den. Ja. Det är väldigt simpelt. Vi gör som så att vi försöker byta det här på plats som jag sa. Så vi ska prova att trycka in det. Vi börjar med att skruva den. Det nödvändigaste för att komma åt den. Absolut bästa vore att ta den hela cylindern och ta in den i verkstaden. Göra rent den och avmontera allt. Men vi ska prova att göra det på plats. Vi ska fuska lite. Ta lite genvägar. Och här var det ju fantastiskt gott om utrymme för att sätta upp en kamera och filma. Så att jag tror att vi får... Eller kan ni stå där kanske? Vi ska prova om vi ställer kameran där. Ska vi testa där kanske? Se om ni ser någonting. Jag vet inte. Ja, det visar sig. Jag vet faktiskt inte alls hur mycket ni ser där. Kanske bättre att ha den där uppe. Nej. Vi får ställa den där. Se vad ni ser. Det är... Ja. Det blir vad det blir. Så är det. Vi ska ta den där. Ska vi... Prova och släppa. Se vad behöver vi släppa på för att få loss den. Den är ganska lös redan nu. Vad är det då? Det var ju smidigt här. Det verkar bara sitta en sprint igenom. Kanske inte behöver skruva. Det vore ju väldigt trevligt om det var så enkelt. Vi ska se. Jag tror fasen det gör det. Men jag behöver i alla fall in under det här för att se. Där. Är det någon? Hur sitter han då? Han är uppvikt där. Ja men där, nu. Så. Det vore ju väldigt trevligt om det bara är så. Och så är man där. Vi får nog ta polygripen till det där tror jag. Det var lite svårt att greppa. Och som sagt, nu vet ju inte jag alls hur mycket ni ser. För jag ser inte riktigt i skärmen. Men vi gör det bästa av det. Så där. Där kom den ur. Där. Hur med sprinten så hoppas jag på att det är den som håller det här. Kanske inte är så enkelt. Ska vi in en arm någonstans där kanske.
Är det något mer? Känns det som att det bara borde vara att trycka ut sprinten här, men han är stum. Han kärvar nog bara lite. Ska se om han kommer. Åh, han kärvar bara. Det var ju väldigt smidigt. Än så länge. Ska vi se. Får vi den där, ja. Då skulle vi kanske kunna... Ska vi bara ta den sprinten på den sidan så borde du kunna få ur hela gaffeln. Så. Dottern med här och vill snacka lite, men... Får turas om lite. Nu är dottern med, annars brukar grabben vara med. Så de får variera lite på dem. Så, fick vi ur den. Och då tror jag att vi ska... Där har vi damasken och armen i alla fall. Så. Och då ska vi försöka få ur innehållet där. Ska vi putsa rent den lite grann tror jag också. Jag ska gå och hämta något här så vi kan putsa lite här inne, för det kommer att behövas. Det är väldigt mycket skräp där, så vi återkommer. Vi kan ju passa på att visa här faktiskt nu, för det här var väldigt, väldigt smidigt. Den här cylindern sitter... Det är två hål i den. Vet jag inte hur mycket ni ser här. Men det ena hålet sitter bara axeln in i där, och nästa sitter sprinten i. Och så sitter den fast där i. Så väldigt, väldigt enkel att ta den, måste jag säga. Dottern håller med. Fick vi upp den lite bättre här. Det blir lite lättare. Och här har vi ju ett ganska tydligt läckage. Här har jag läckt ett tag. Så har vi tur så är det bara den här. Men vi har ju renoverat den andra också. Så vi ska kika på det här med sen. Men jag tror att vi bara byter den här nu och ser om det funkar. Sen har vi den, lägger vi den andra satsen på hyllan. Fram till vi får mer problem. Tror att vi gör faktiskt. Allt för att spara lite tid. Men nu ska jag gå och hämta grejer och göra rent det där så återkommer vi. Då har jag plockat ur kolven och så då. Men ja, och så har jag gjort rent cylindern eller huset. Men jag märkte här också att på den här sitter det en O-ring längst ut. Men det är ingen O-ring med i satsen. Av någon anledning. Utan i satsen är bara den här. Som ska sitta här uppe. Så vi ska prova att peta den får vi se. Ska vi inte sätta kniven i fingrarna heller. Kanske lättare att skära av den annars. Han är inte så hård som jag hade förväntat mig. Där var det väldigt skitigt under. Här ska vi se. Gör vi sådär. Jag är rent lite där med, tror jag. Men som sagt, den här var inte så hård. Det är lite annan modell också för den delen. Men det tror jag inte spelar så stor roll. Ska vi se. Ska vi göra rent här? Nu skulle vi egentligen gå och tvätta av den. Dåligt med batterikameran har jag också, ser jag. Det var inget bra.
Här var väldigt skitigt. Vi återkommer nu, jag får ta telefon. Jaha, så är vi tillbaka igen. Då har jag stått och tvättat av det här medans jag varit i telefon där. Och nu då, nu ska vi se. De här skiljer ju lite grann i modell. Nu vet jag inte hur bra ni ser, men jag tror att det kommer att gå i alla fall. Jag tror det är inte orolig för det. Men vi har ingen ny O-ring och jag vet inte, jag har lite O-ringar men jag vet inte om de är kompatibla med bromsvätska bara. Det är väl det som är problemet. Så vi provar att låta den här O-ringen sitta kvar och får byta den sen i värsta fall. Men vi ska börja med att försöka få på den här och det brukar vara lite jobbigt. Men jag tror att det ska gå bra. Annars kan man ju ta ett snöre och sätta över det här. Och dra på den med ett snöre lite. Brukar också kunna gå. Men jag tror att vi löser det med fingrarna bara. Jajamensan. Där, det här känns som den här kommer täta betydligt mycket mer än den andra i alla fall. Stoppar vi tillbaka igen i hålet här. Ska vi se om hur jag ska flytta med kameran. Vi testar så där. Försöka få i den här. Där går den ner ganska bra. Och så skulle vi kunna släppa på luftskruven där så vi får lite mer, blir lite mer medgörligt. Så ska vi kunna vinkla den där lite grann. Där. Trycker vi in den så mycket vi kan. Där kommer det vätska. Det innebär att vi har minimalt med luft nu. Självklart ska vi lufta, men vi har väldigt lite luft här inne. Så. Då ska vi sätta tillbaka den där. Med damask och alltihopa. Vi kan ju prova först bara se så han åker ut. När vi rör på eller på kopplingspedalen. Och det gör han ju. Så. Det gjorde han ju väldigt bra. Kan vi faktiskt släppa ut lite mer luft om vi har mer luft här i. Ah. Jajamensan, luft fanns det kvar. Ja, herre, vi får nog fylla på med lite bromsvätska tror jag, för att det börjar nog bli dåligt in. Då ska jag gå och hämta det också, men jag tror vi sätter dit det här först, för jag tror inte det är några konstigheter. Och så ska vi serva dottern med en liten napp tror jag. Som vanligt med mig nu så har det hänt lite bakom kulisserna. Det är som så att jag har dränerat hela systemet från gammal vätska. För den var så pass svart och ful nere i cylindern där. Så att jag tömde ur all gammal bromsvätska och så har tömt in ny då. Och sen har jag luftat systemet. Nu filmar jag inte heller för att det har varit den gamla heliga tekniken. Så att jag använder en kofot som ligger där som spärr. Jag tryckte ner, pumpade lite på pedalen och så låste jag den med kofoten mellan pedalen och sätet. Och sen ut och släppte på skruven och... Jag körde gamla heliga varianten fast helt på egen hand då. Annars är det ju ganska tacksamt om man har någon som sitter och trycker på pedalen. Och Lovis är ju lite för liten för att göra det ännu. Men Loka har hjälpt mig någon gång att lufta några bromsar så att han kan ju det. Men i alla fall så fick vi göra det själva här. Det hade kunnat gått med en automatisk bromsluftare med vakuumventil och liknande. Jag har den någonstans. Men jag vet inte var. Därav tyckte jag inte det var värt att lägga tiden på att leta fram den utan då körde vi så här istället. Och jag måste säga att nu är så här bra har kopplingen aldrig varit på traktorn ända sedan jag köpt den. Tidigare då har han gått ner en liten bit dit någonstans och sen har han börjat fungera. Nu tar han ju, ja, nu har vi bara ett litet spel i start här och så börjar han agera direkt.
Så, nej, så att det funkar ju väldigt bra nu. Och det är skönt att vi har bytt vätskan i systemet, för att då slipper vi oroa oss för att det är mycket vatten och grejer. Det kommer rosta hit och dit. Men så nu återstår bara tanka traktorn innan vi kan ta en liten sväng, för att det är ganska låg dieselnivå. Sen ska vi fortsätta med maskinparkeringen, men det blir ett annat klipp. Och innan jag gör någonting annat här så ska jag faktiskt gå och ta in Lovis in i huset och käka lite middag med henne, för att hon börjar nog bli hungrig nu. Men det var allt för den här videon. Då får jag tacka så mycket för att ni tittade. Ha det fantastiskt bra allihop. Hej på er!